meter kvar till start. Utifrån sex gasen i botten för 7 Olymp med invändigt även 4 snack launcher. 6 gasen i botten för 7 Olymp med som tredje på innen 4 snack launcher. 8 Chapman Hörda finns där i andra spår med i ryggen 5 Anna Montana. En bit ner till duon 3 Hallas Dennis, ett Ludvig Fanlor. Ledande 6 gasen i botten har travat 500, gör det på tiden 13,9. I ryggen följer 7 Olymp. 8 Chapman Hörda finns där i andra spår med i ryggen 5 Anna Montana. Sedan följer 4 Snack Launch, Ludvig Fanlor och Hallas Dennis. Viktor Malmrot med Pettersson tränat 6 gasen i botten, den som har ledningen. Han har strax travat 1000 meter. Kilometertiden med 6 gasen i botten i ledningen 16,2. 8 Chapman Hörda utvändigt. Vi har där bakom 7 Olymp, 5 Anna Montana. Då är det galopp i ledningen för 6 gasen i botten. Finner rytmen. Ut i andra spår nu 7 Olymp. Då är det 8 Chapman Hörda med 5 Anna Montana på utsidan. Paret bakom 6 gasen i botten. 7 Olymp lucka till 4 Snack Launch. Vi är ute på långsidan där 8 Chapman Hörda har 5 Anna Montana på utsidan. 1500 km i den 1:16. Ny galopp, gasen i botten. Här kommer 7 Olymp. På gång via tredje. 5 Anna Montana, ny ledare. 5 Anna Montana med 7 Olymp utvändigt. Vi har de här i utgången av svängen där. Mindre än 300 meter till mål. Månde ett litet övertag för utvändige 7 Olymp. 7 Olymp har lämnat 5 Anna Montana några längder bakom här med hundringen till mål. Det är 7 Olymp, 5 Anna Montana där bakom. Alice Engström inleder 7 Olymp. Diskvalificerad nummer 6, gasen i botten. Viktor Malmrot, diskad 6.